Men fan att fe där hemma. Yeah. Uh-huh. Vilket fet du tar i din typ, alltså i din kyl. Hos pappa har jag kanske typ 10 paket. Mamma har kanske bara ett. Du ska ju ändra att du såg min donation så här till... Hallå eller? Hallå. Hallå, ska jag ändra mig sån här... Du ska ha något ljud, det ska inte bara stå welcome to the Greek family. Vadå welcome to the Greek family? Vadå ljud? Du ska säga, what up fuckers? Eller typ min. We them boys. Ah, du är den bra. Men jag vill ha din donation sound, eller donation såhär, tagga till såhär, William just bought Fade and Olives for $5 typ. Ska jag ha det, William? Hej, snabbad. Oh my god, bloody musik. Du var mute alla blattar. Mute blattarna. Mute Milon, mute Fobba, mute alla. Ah, jag vet att han inte nådde mig därifrån. Kappa, se av din bläde! Ja, det är vi. Vi har förlorat. Vi har förlorat. Vad är det? Det är rip, stay. Okej, guys. Jag spelar med grekar och... grekar! Racist! Kan du sluta smeka mig som att det var din flicka? Det är, måste jag. Det är min fucking pappa. Ja, ah, då är din pappa hemma. Hallå, Pöl! Nej, det är Filip. Filip King. Det är headshot. 1, 2, 3, bam! Ah. Door. Det kan ju fortfarande vara... Vad sa du? Jag vet inte, Kasper säger inget, okej, vara ute middag och sånt. Jag vänt, Sander. Det är en screenshot. Ja, men du har inte spelat 20 timmar och köpte. De smokade i mitten. Main, Nux, ja. Öder. Bombay. One door. En i highway tror jag. Nej, jag ser ingen här. Oh, han highway. Han kommer inte. What the fuck? Han är fast side. Nej, men så blir jag dödad. Vad är Albin? Vadå, vad är jag? Bil. Han kan få kniv. Att han går för den också, att han går för kniven. Please say if they come to fjärt kill fara, me from fara. Back. Har du buffat? Or I can hold mid. If you don't shut the fuck up, I call. Hey, what you say? What? Hey! Nice! Hey, come to Bella. Du fuckar Bella? Ja! Jag spelar! Vet du vad jag tror? Att det där är Scream, för det låter som han exakt. Vem då? Det är svensk som snackar. Han är ju svensk. Ja, det är det. Ah, han är inte svensk på heltid. Alltså Adam, du är grek på heltid. Hello, det är nice. Door. What the fuck? Men så klar sitter han och kampar den jävla ungen! Han är ja, mitt någonstans. Ja, oh, jag säger inte. Riktig råtta. Ett fönster. Ja. Dubbel AWP! Bra switch med vapen. Vadå, varför köpte du AWP, William? Hur gjorde jag det? Varför köpte du inte AWP? Vi hade en scout också. Ingen död. Ingen som pickar. Vad kollar du, Kasper? One door. Mitt i ett svin. Bra, asså! One main. Du hade inte dödat han. Two main. Det där är teamplay. Det är det jag gillar. Jaha, du sa teamplay. Du sa KOS. Door lost.
Jag jobbar typ kör snixen i, då kan man inte lagga. Vad är hackat? Alltså det laggar alltid, William. Vad är det laggar? Vad fan dör den här mid? Jag dör, va? Boost? Oh my god. Bro, blir du skammad? Va? Nej, men jag letar efter vapen. Alltså, Admin, tyst bara, snälla. Käften, Kasper. Åh jävla. Vad är detta för jävla hat? Va? Nej, nu blir jag sur! Mm. Flashbang. Ja, Adam. Jag kollar boost då. Nej, jag lägger HE boost. Han är ute på forklift, tror jag. Han är pusha. Jag flashar Adam. Han dör. Ja, han dör. Flash in dig. Flash in dig. Kanske jag laggar, jag kan inte döda den enda. Har du laggat då? 9-2. Du säger, jag kan inte den enda som laggar. Och så jag laggade 15-3. Ah, då har du haft det. Ah, okej. Okay. Jag har en gång också. Jag kollar, jag kan inte... Asså, jag kan inte... Tappar mitt snus på mitt tangentbord, fara. Hur fan kan jag få det? Bra där, Matta. Laying down smoke. Throwing smoke. Deploying flashbang. Flashbang. Han är boost. Jag kollar boost, Kasper. Yeah. One door. Oh. En är mot B. Flash B. Jag kommer B. Håll mitten, go mid guys. Flasha kappan. Deploying flashbang. Jag kan inte komma, jag spelar. Det är en till mine. Bra. Alltså jag har kvar min jävla UMP från andra rundan. Det är väl bra väl? Nej, jag har ju inte sett dem på fyra runder. Nej, men skaffa det liv då sen. Ah. Det är glas. Ja, vilken AK jag har. Jag droppar dem. Negativ. Jag teamade det som kan vara en smoke. Oh my. Incendiary. Flashbang. Ingen kommer. Nej, ah, alltså jag ruffar fan alla. Jag lovar att stöna. Jag flashar då. Throwing flashbang. Ja, alltså klart tät. Andor. Vänt. Jag är död. De går nog bäj alltså. Ja, I want cheating mid. Åh oh, herregud, Leroy. Oh my god, Riddler, Leroy. Ja, yeah, good info, good info. Det är sak, man. Men vad fan? Bil! Så vill jag... Vad går då? De B. De B. Alltså, vad gör ni? Well played mid. Det är sak, man. Jag smokar mitt en Kasper. Decoy. Albin, va? Jag vill inte be. Varför inte det? Jag vill aldrig be. Jag skjuter mig igenom smoken. Door. AVP. Jag har 50 hoppar, jag skjuter mig igenom smoken. Vad kollar du, Albin? Vad får man igenom dörren? Vad är detta för jävla... Wallbang skit? Ja, han dödade mig på... Jag var kvar då han var jag död. Jag fyra uppe. Vad är för jävla wallbang? Decoys out. Throwing flashbang. Kommer du av på kvar, Albin? Äckliga råtta. Mitten. Sista mitten. Vad får äcklig fucking råttunge som gör det här? Counter-terrorists win. Har du dubbel, skaffa lite hyfs i din hjärna.
Vadå? Ja, det hörde jag så. Jag kan gå B. Kan du gå B? Hörde du när jag ville gå B? Jag går B. Jag går B with the crew. Fire in the hole! Flashbang! Jag går igenom you guys! 75! 75 under buss! Var är du här? 75! Asså. Jag har fått ingen. Jag flyar. Men vad gör den killen asså? Jag är inte bra. Inne B. Ja. Vad var det skottet? Var är det B? Ey! Vad fan? Åh! Ja. Det kan vara vad som helst. Ja, microphone muted. Ja, det var det sjukaste jag sett på länge. Deploying flashbang. Oh, la istället. Håll käften, jag håller fan vad jag vill. Men jag sa att han var bra. Microphone activated. Det var väl? Det var. Microphone muted. Vad? Nej, jag spelar! Och mamma vinner så att man inte skulle kolla på den då. Är jag kvar? Ja. Microphone activated. Smoke. Han verkar detta. Han var kvar där på min killcam och det ser ni ju själva. Ja, det kan vi se din killcam. Om då kan inte ni säga det. Dropp en... Det är digan. Okej, kolla. Posta vänt. Nej, jag rycker. Fuck. Deploying flashbang. Skojar han. Jag bombar. 1,50 upp. Nej! Men mamma, jag kan inte komma! Herrejävlar! Sitter väl också i mitten? Han är kanske vänt. Varför tog du inte AK, Adam? Jag såg ingen. Jag har en nu. Akta bakom. Jag sa, jag visste att han var där. Told you. No. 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 Let's go. Yeah. Vadå, vad vill han? Oh, jävla tänker på. Deploying decoy. Smoke. I can feel it. Throwing a grenade. Boost upp mig vidare. Alltså, vad vill du? Kommer du? Nu kommer vi nu. Ja då. Det är ingen A. Jag är sämst! Helt sjukt! Hur dålig man kan vara på detta spelet! Alltså varför laggar du vid det? Jag vet inte, jag säger att det laggar. Fuck det, jag kör på så över. Ska inte jag gå B eller? Nej, jag klarar det själv. Okej, men du kan inte bara köpa. Ja, en fuskar med. Han är uppe highway. Deploying flashbang. Oh, flash.
KB. Han är höger, Wille. Är det B? Han tar den. Ja, PB. Din Wille. Jag flashar genom fönstret eller hålet. Det är B, det är 3B. Är det B? Åh! Nu kan man skriva något igen. Låg Albin. En till höger. Höger, höger. Pika uppe på den där. Jävla ungar. Jävlar, vi knullar på bästet. Hallå. Får en picka, William. No. Jo. Jag kan ligga inte där sen. Jag kan ligga picka. Var vi inte? Det ligger pistol till dig, Kevin. Nej, vi gör det. Åh, herregud, vad ni gör det. Sorry. B, final. Åh, jävla! Backa bara. Nej, ja, alltså ingen håller av honom. Bra där. Ja. Varför är... Ja, men de är ju inne och är även nötter. Köpt en hund, älskar. Han kommer komma bak, knäcker. Fuckers. Connect då. Ja, jag vet. Kolla då. Då kan komma vad som helst. Why is Williams? Ska vi köpa? Roger that. Alltså jag vet inte, men alltså. Jag tycker inte vi ska köpa. Men... Throwing smoke. Grenade out. Shit. Nu är det fan när vi köpt. Va? Nej, asså de var! Boost asså! Det är boost. Oh my god! Jag kommer gå ut av honom. Kasper, du köpt? Ja, men du köpte inte jag. Du köpte? Nej, du är ute av redan. Jag bara chilla. Fucking chilla. Ge mig den jävla fittvapen. Jag får av en. Jag har ett uppe. Ligger ingen av er. Oh my god, han kommer uppe. Kappan har en av. Vad gör du, Kappan? Kan jag få hjälp? Jag vill SSG. Jag vill SSG. Vad gör ni? Alltså det är jag, så du vet. Okej. Okay. Men jag snackar med han killen ju. Jävlar, det är Miklas fuckad. Ja, min! Ja, men det är ju för att de gör det i en game. Vadå? Det låter typ annorlunda. Boosta två skall. Ni är så jävla dåliga, vet ni. Gud. Men det är så sjukt. Vi hade en tappen. Utskämning. Utskämning. Vi går, åh, säkert bra. Flasher in all main. Ja, alltså. Det heter han neger. Vadå, snackar du ingen, William? Köper ni nu eller? Jag köper nu, låt mig göra det, okej? Okay? Det är aldrig. Lite, va? Ja. Flasher nu, akta. Långt bak. Åh, han är nära. Han kommer. Ja, ta. Ja, men där är en till mid, alltså han är uppe highway. Där också. Uppe site typ. Ja, då är han site. Bort. Jag får inte de killsen här, min äckliga grek. Det fick ju, han visste det. Det mattar den andra. Nej, men du ska inte ha mer kills i din jävla bot-jävel. Roger that. Du får bara chilla här. Jag har chokladsås på näsan. Har du den kula cykeln jag har alltså? Oj jävla, fy fan! Oj jävla, team 1 är det... Team 1 är det? Platta mig! BB! Kört in målen på där, Albin! Målå! Han är huvud. Han är sight! Nej! At the sight, guys! Han är där och wangar! Shh!
shit! Ville, kolla på den snabbt jag skickat den precis. Ja, bra va? Åh, oh, så tar du en M4 som du köpte för miljoner. Du köpte för miljoner? Ja, då. Det är det här med den där. Kolla vad boost. Alltså, han är uppe i boost, alltså. Ah! En till boost. Har du smoke? Ja. Mitten, mitten! Där har vi ner. Ute vid väntan. Jag backar. Fittunge. Jag ställer mig säte bara. Men de är inne B, dumma jävla. Jag har en tid på dem. Var? Eller i en väntrum eller utav Toxy där. Ny kill. Det är han jag menar. Snygg kill har han. Ja, sista är B. Snygg kill, Sba. Waaay! Sba. Ba. C'est bon. C'est bon. Sepebon! Sepebon! Nej! Jävla fina mitt på bröst. Ska jag skicka en vibe med ja, ja, ja! Jag skickar en vibe med digen. På ballen också. Adam, den där streamen. Du blir jättekul när du hör det här. Jag skickar en vibe med digen. Jag digger guys. Hallå. Alltså du pratar helt annorlunda. Ja, jag också det. Det är bara Adam sitter till min shit. Vet du? Han fick dig och mig! Han fick ett skott på oss båda! Säte. Säte. Den höga. Kan vi inte backa eller vad? Kan jag köra? Nej, det är för sent. Fan. Ja, där står han. Varför gick vi B? Nej, för fan att de inte klatschade. Alla hade ju ett upp. When I'm a trap queen with no bando. Nice song, bro. Okay, ska jag visa vem Duggen Masse är? Jag gör det nu. Duggen Masse. Alltså Masse Beat. Master of Nabi. Men Masse Beat. En close vän. Man kommer gå igenom, man är jättenära. Men vad är det för jävla... Han är inne, De wallbangar överallt ju. Inne, boys! Ja, då. Oh, ja, så är han kvart. Highway, är vit. Han är så fan då. Han är HS-sad. En highway. Snälla. Vi har en sajt, en highway. Han följde Chivas. Ja, du skulle gått med oss, William. En och ett. Nej. Nej. Ni fick på vapnet. Ni fittar på vapnet. Kan jag få det kippet du? Nej, men jag skärt dig. Aktiv. Men sluta, var inte jobbig. No more talking. Now we're back. Slänga den i väggen. Ja. Åh, du. Snyggt där, kappan! NEJ! Han är inga kulor! Sajt! Nej, kappan, shift. Ja. Varför har han inte chippt mig? Varför har han inte chippt mig? Han sa att han... Det är ägg, så betyder varför jag. 99 är typ på killen, så skojar mig. Yes, yes, yes. No, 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 no. Alltså, kappan. Vadå? Säkan. Vad hände? Eller va? Jobbigt. Kan du inte ta svulta istället?
hult. Busta mig. Jag bara headshot på. Nice strat killa. Han är inne. Han är på grejen alltså. Vad gör ni Ayn? Ta bomben med. Jävla William. Jävla. Han är inne. Alltså dörren är öppen. Ja, flash of monkey. Han är fan med sig. Får du ljuga på vänner. Får nummer trapp, vin. Nej. Villa. Jag gillar faktiskt det som in i helvete. Ah, fuck. De var inte såhär detsamma liksom. Att... Ja, ja, vi är redan tillsammans. En sätta. Det hade du tur, Kasper. Ja, det hade jag verkligen, Kasper. Det är ett 80 vet du. One shot given. Vad gör ni bro? Han diffar. Gatlin B, din fucking B. Varför heter du B? För att du är en bror. Nej, för att man kunde inte heta Gatlin. Nej, för att han, alltså han härmar sig mycket usad än B. Ah, du gör det. Varför ska jag heta Gatlin A då? Vill han skatt? Det är lite bättre med B. Vill han auto? Hellre Gatlin Scout. Ah, yeah. Gatlin Scout. Nice nick. No, you say. Så skojan. Men han är ju Zeta. Den jävla råttan. Du är dålig då. Oh, flick of the wind. Oh my god, han på den grejen. Vad gör du? Alltså han sålde mig! Så hårt! Så jag... Hoppa på noskapen i huvudet. Vad droppar du med det? Vad är det? Kasper, tyckte du med flicket? Flicka? Du såg ju, men späckar ju med mitten. Nej. Jag gör honom då. Jag gör honom då. Jag gör honom. Yes. Cause you're licking my ass. Peek again, pussy. Han fuskar den killen alltså. Han är riktigt gillar i sätet va. Han är minst 40 då. Ja. 98 på en kille. Ja det är 2 som pikar highway. 68 på en kille. Men jag menar. Oh my god. 68. Han är född år 98. Vem då? En Quantus. En Counter-Strike spelar. Nej, han är fan vänster då. Yeah, shoot. Hey mate. Vad har du? Oha, han hade 30 hoppar, han dött av ett eagle skott. Nej.
Nej! Nej, han kan. Ja, ta det seriöst, boys. Åh nej, vad gör jag? Nej, kan jag köpa Pate för 50 så jag får hela granat. Du är sjuk. Nej, vad fan gör jag? Hon är en trapp, kvinna, hon är en trapp, kvinna. Men vem fan? Vad gör han? Ja, 72 på en boy. Han är uppe. Eller folk. 70. Molla folk, Albin. One quad. Dang. Vad säger jag, quad? Ja, de två sitter på B-banan. Nej, en highway. Båda highway, ser ut som. En kastar ju en flash samtidigt. En var skit, en är skitlig highway. Minus 58 var. Bara sitta tills det är typ 10 sekunder kvar. Det var AFK när det är 20 sekunder kvar. Då har han dödat den, varför skulle de tro att det var AFK? Det vet vi inte dem. Det blir 10 sekunder, 20, 50 sekunder kvar. Då vet inte de att vi den var AFK. Pika inte, bara gå på sajten och planta. Jag skriver då. Wow. Du har Molly. Den killen har sämt. Ja. Han slaktar med B alltså. Nej. Den guys ska vara lite tight. I was pissing. Ska vi rusha bay, det här är dåliga är eller? I was pissing, run the red now away. When the first, ni kan köpa halvkev också. För att vi har ju gott om pengar. Ma. Varför köpte William? Vi vinner rundan. I will flash then we kill. Shut the fuck up. Det är till din webcam som snackar med. Jag flashade. Höga. Oh god. Jävla vit. Vet du? Får jag gå på den? Sajt är av en. Har du något sånt? Han är där uppe. Ja, en är spawn. Alltså, ja. Men vad gör han? Va? Jag? Nej, han har bara pre-fire jag. Sajt! Va? Alltså, vi är skoj. Jävla. Kommer en jävla Magda. Typ. Du har Pubis som tror att du ska vinna. Jag gör min jävla smoker här i mitten. Kan ni boosta upp någon? Ja han är, men vad gör vi? Vi fräggar liv! Vi fräggar liv! De gör det varje gång. Men vad fan! Han var ju bra. En är korta. Vi spittar av dem. I'm a trapping. Det är 2 mot A. Jag har 1 HP. Vi har highway. Vad är det då? Nej. Hur kör man? Ja. En ruttar. Det har blivit. En är inne om en. Jag har en som ruttar.
sight på dem. Ja. Grenade! Quad, quad, quad! En quad. Jag har 96 på den killen, sorry. Jag sitter bara här, Albin. Jag får byta tillbaka till 4-3. Jag vill inte spela med 6. Mitten! Chilla bara. Chilla bara, jag sätter mig höga. Jämn dig. Jag ska vara riktigt fitta med den här killen. Han är uppe. Nej. Bara göm dig. Jag tar det seriösa så här han går. Jag var tvungen att jävlas lite med han. Droppa av en, Adam. Men jag kan pika B ju. Vad gör Willem med sitt liv? Vad är tofflfitta? Alltså, Willem, du får inte skaffa flickvän. Jag vet. Adam! Då trodde jag var vit! Och då trodde jag var vit! Är det där klart inte? Gå upp, Albin. En är bil och en är typ folk. Ja, men en är bil där, jag var super. En är B. Okej, okay, jag är take en bil. Take him, take him. Ja, istället. Jag tycker man skojar. Alltså... Jag är klok. Kör fan med av en. Vad fan är killen? Det är bara... Han har elva på en digel. Och han går. Nej, vem var jag? Var är den här killen? Blåa. Var kollar han? Där du kollar. En eventrum. Du hör han. Han är... Åh, jag trodde han fick en Gandalf. Vi har fan vunnit 2 runder på. Ja, shit! Spring lilla tjejen. Nej, jag lägger mig ner och spelar nu. Säg till om vi behöver hjälp. Jag har fått typ 8 kills på... halva game, men halva game. Jag hade typ 20 kills när ni hade 9. Är jag game? Ville. Ja. En highway. Jag gillar det som fan. Samma. Åh! Okej! Okej! Man tar HP, man tar... Du måste gå fram, William ju. Vad håller du på med? Han har 50 HP. Oh my god. Albin, au. Au. Alltså du är nog sjuk. Du var inte glad lite. Du har typ CP-skada. Ja, då har inte du det, William. Så alltså, Adam pratar. Hello guys, it's ya boy. Det är din skit, kan du snacka? Nej! Det ligger typ i en låda. Ja, det ligger i en låda. Vad flashy, boys. Det var med gamet, boys. Åh, jag är för fucking vit. Åh. Ser ingenting. Åh, asså, åh! Sight.